Välkomna till en ny vlogg. Och jag vet att inte jag har filmat sådär jättebra på sistone tiden. Men nu så filmar jag helt enkelt. Vad vill ni se? Här är bilar som kör för... Okej. Möllers Tivoli, de är alltså i Vellinge den här veckan. Eller den här helgen som kommer. I Vellinge. Nära Vanningen. Vanningen i Vellinge. Så Vanningen är ett badhus. Det är det. Och det är alltså roligt att vlogga och filma. Alltså jag tycker att det är kul att informera. Att det är. Och vill informera så mycket kul man kan ha på YouTube. Det är YouTube som jag filmar och lägger ut. Och jag är alltså king på det jag gör. King och king och king. Här kommer bilar hela tiden. Bilar 24/7. Och lastbilar allt annat. Alltså det är lite roligt att veta. Man ska... Och det är härligt när det är våren. Våren är alltid härlig. Vår och sommar och sol. Det är härligt. Eller hur? Härligt! Nej, men nu ska jag kanske sluta dumma mig. Och så önskar jag er en fortsatt trevlig dag. Tills vi ses i nästa vlogg. Hej!